Tack så jättemycket. Tack. Och han vill ha kaffe också. Tack, tack. Perfekt. Tack så mycket. Tack. Det här är då alltså en portion. Så där. Vet du? Generalsekreterare, en månad gammal. Hur känns det? Stort ansvar? Det är ett stort ansvar. Självklart. Men det är kul. Massor med medlemmar som man ska hantera. Vi har 64 000 nu. Jag räknar med att vi kommer att ha 65 när vi kommer fram till årsskiftet. Så att det är klart. Det är ett ansvar. Men det är kul och det är nära. Och första tiden känns... Jo, men det händer ju väldigt mycket inom SMC. Ja. Och jag har varit med ett par år. Så att, nej, det är kul. Och att kliva över som generalsekreterare, det känns liksom rätt, eller? Jo, men det är rätt. Mm. Vi har ett bra gäng på kansliet. Det är bra ledningar i våra distrikt. Så det händer mycket. Den gamla generalsekreteraren, lägger han sig i? Nej, det gör han inte. Men det är bra att ha... och fråga och få stöd ifrån. Ja, nu sitter vi här i en något kall oktoberdag, eller hur? Ja, men det är snart nyår. Vad tror du om 2025? 2025 blir spännande. För det vi har på gång är ju... MC-folket kommer i en ny form, uppdaterad. Ja, och den kommer att ge oss mer om MC-livet, hoppas jag. Vi har en ny hemsida som vi håller på att ta fram som vi kommer att lansera under första kvartalet i våren. Jag hoppas på att vi under 2025 kommer att ha fler platser inom skol med BKK och att distrikten fortsätter sitt intensiva arbete med KNIX. Men jag är generalsekreterare och det ger mig ju en hel del möjligheter självklart, men jag jobbar ju på uppdrag av Riksstyrelsen. Och du har ju varit med nu i snart ett halvår. Ja. Man kan ju känna nu när jag varit ute hos distrikterna och verksamheten både i skola och travel att det är en fantastiskt engagemang från alla ideella. Det är man ju otroligt imponerad av. Vi har tagit flera beslut att verkligen stödja distrikterna i det här ideella engagemanget. Och det känns jättebra att man fokuserar på distrikten och ja, men de verksamheterna. Ja, men det som är intressant är ju att det är inte bara... distrikten som gör saker och det de gör de väldigt bra och vi har otroligt många ideella krafter i SMC ja. Som vi ska vara stolta över, men också att flytta verksamheten så den är nära medlemmarna, ja. Att där man vill åka hoj, det är där man vill ha verksamheten. Sen har ju vi ett till jobb, det är ju så till att du sköter ditt jobb såklart. Men då har du att göra. Men du, på det personliga planet, varför tog du jobbet? Får man frågan om att bli generalsekreterare för SMC, som är ett starkt intresse, det är en känsla när man åker hoj som inte kan beskrivas för någon annan än de som kör hoj. Att få jobba på heltid och jobba för en organisation är hedervärt. Mm. Det... Men vem är Roger? Vem är Roger? Har du kommit ifrån med mig? Ja, det har jag funderat på en hel del. Men... Roger, jag bor ju i Östergötland, i Borensberg. Ja. Ja. Där jag bor med min fru och vi har varsin islandshäst. Så att min fritid går åt att ta hand om hästen och att
rida och laga staket och så. Bygga hönshus har jag hört. Jag ska bygga hönshus. Hedemora höns ska det bli. Den är bra. Den passar ju bra när vi är här. Ja, men och sen, jag har 3 vuxna barn. Barnbarn och så. Och en liten hund, så att fritiden är fylld. Vad heter hunden? Triumph eller BMW? Eller? Han heter Niro. Ja, okej. Okay. Och svar på frågan, varför ska man bli medlem i SMC? Tycker du? Dels är det ju att det politiska arbetet vi bedriver, opinionsarbetet, kräver att vi är många. Ja. Och ju fler som kan vara med och stötta SMC i vårt arbete och också kanske jobba politiskt på hemmaplan med de här frågorna för SMC, gör att vi blir ännu starkare. Så att ju fler vi är, desto högre låter vi. Det är liksom nummer ett. Ja. Men sen har du också möjligheten till utbildning på din hoj, både när du kör men också andra utbildningar. Du har möjlighet att komma ut och resa ihop med andra där du bor eller i närområdet. Åka hoj på en kväll, en lördag eller vad det kan vara. Också, inte minst, alla rabatter man får som medlem i SMC. Och det är ju allt ifrån MC-försäkring till den lokala korvmojen. Lappen, i Hedemora. Där har vi rabatt. 10% har vi här. Och det är påpekat att det här är en portion. Hur ska vi få i oss den här på 2? Ja, vi får hjälpas åt. Tack, Roger. Tack själv.